det där? Åh, det är människobyn. Nej, nej. Jag menar det där. Glöm bort det där nu. Det blir bara truffel. Vänta lite. Jag har aldrig sett en sån där förr. Nu har du sett den. Kom, vi gå. Jag kommer strax. Jag vill titta lite till. Mowgli, vänta ett tag. Oh, Baloo. Låt honom titta nu. Avsikt. Ja, såklart. Kom hit, kom hit. Gå det, gå det.